på turné igen då. Nu ska jag gå med mina skidor och göra någon slags flårtest och se så att all flår har tagits bort. Eftersom i år så kommer det ju vara flårförbud. Ingen vandring med flår. Så det är nytt. Så nu är jag på plats här. Dundret, Gällivare. Vi är så tacksamma över att vara här. Och jag ska försöka vara avslappnad och ha kul den här helgen. Och ni ska få hänga med så gott det går. Årsunda IF tävlar Emma Ivarsson för. Ja, troligen vidare, men det där kan lite mer gränsfall. Just det, hon var 30:e i Bruksvallarna i fjol. Hon är lite på gränsen då också. Ida Nilsson slår henne med några sekunder. Ja, det känns tråkigt att inte få stå i de där boxarna idag, men vad säger du, Moa? Det känns tråkigt att inte få stå i boxarna. Tråkigt att inte få stå i de där boxarna. Men så är det. Jag har ju inte ens försökt det. Nej. Så jag kan inte säga något. Nej. Du fokuserar på imorgon. Ja. Starka åkare i alla hit. Ja, gör det. Och det kommer att betyda att vi får mycket förväntade åkare in i semifinal idag. Där har vi den. The little GoPro. Som jag nu har glömt. Vad fan? Tappar jag ner något bakom sängen? Som jag nu har glömt i 2 dagar i sträck. Som också nu märker jag är all dead. Okej, då får vi ta det på telefon. Ah, hallå hörni. Ja, som sagt. GoPron har legat kvar i väskan 2 dagar i rad. Jag tänkte att jag skulle passa på att snacka lite nu när jag är ensam på mitt rum. Mina rumskompisar är på väg hem från dagens tävling. Idag har det varit sprint, klassisk sprint, Gällivare premiären. Och ja, jag gick inte vidare. Jag var ganska långt från att gå vidare. Jag var 7 sekunder från att kvala till de topp 30. Jag blev typ 42. Ja, alltså det är jättetråkigt att inte, som jag sa på videon innan, jättetråkigt att inte få stå i de här pelarna och liksom var med i hetluften. Jättetråkigt att inte vara på heat selection och få välja heat. Alltså man är med i hetluften liksom. Och det är också ett av mina mål. Kanske främst på Sverige Cup då. Att liksom stå där liksom med pondus och ha någonting där att göra. Jag kan vara med och bestämma. Inte bara en spelpjäs i allting. Men ja, som jag sa. Det är helt okej faktiskt med mig ändå. Jag är glad. Jag satte inte vissa grejer tekniskt som jag satt så mycket bättre på uppvärmningen. Men det här är klassiska när man kommer till tävling och man blir lite stressad i åkningen så går det inte fort. Sen såg jag lite kort bara någon video på mig själv när jag sakade också och det var faktiskt inte alls rappt. Så det var en tvekande inledning på sprintprologen och jag tyckte jag kom in i det mer och mer. Men nej, direkt inte. Och det är helt fine. Alltså jag har inte tränat för att vara bra på just det här i år. Och jag behöver träna väldigt mycket på tekniskt, rapphet, hårda intervaller i just klassiskt och framförallt diagonal för att vara bra nog på det för att gå vidare. Så det känns okej. För första gången på länge så känner jag att mitt resultat speglar inte den jag är som person. Utan jag är fortfarande Emma, jag är fortfarande lika bra så som jag är. Och det känns så skönt, ska ni veta. Så jag är glad idag. Det har varit 2 tuffa dagar ska jag säga med mycket skidtester. Och så är det här nya grejen med flårfritt. Skidor ska lämnas in, det ska flårtestas, det är grönt, det är gult. Ja, oh, det kanske jag kan ta i någon annan video. Men så jag känner att jag knappt har liksom hunnit fått
åka så mycket, alltså fokusera på tävlingen. Men det blir ju så första tävlingarna, mycket skidtester. Det är liksom första gången man kanske har lite nya skidor som man måste testa och ja, jada. Så ja, igår efter vi var och testade så låg jag här i sängen i typ 3 timmar och typ var deppig, eller jag vet inte, hade inte lust att göra någonting. Så det har varit lite upp och ner med känslorna hittills under den här helgen, men det som var så skönt och roligt var att idag när vi började testa skidor tidigt på morgonen och sen när vi värmde upp så gick allt så bra och jag blev riktigt taggad och glad och tacksam över att vara på tävling. Så jag är inte bitter, vet ni. Även fast det kanske var ett av mina sämre prologer, alltså resultatmässigt och kanske även prestationsmässigt. Även fast det kändes bra i kroppen så är jag inte bitter, vet ni. Inte bitter. Nu får vi se om mina kompisar kommer till rummet om en stund. Så blir det ju 2 nya tävlingsdagar här nu. 2 distanslopp. 10 km klassiskt, 10 km klassiskt och 10 km skate. Så det är bara att ladda om. Ladda om och en sak som jag tänkte på i morse var att tro inte alltid på dina egna tankar. Jag inte det. Då tar vi och laddar upp batterierna i GoPro också så kan vi försöka bära med oss den lite mer den här helgen nu. Och det jag vill säga också var att jag, självklart så tror jag ju på mig själv. Jag trodde absolut att jag hade möjlighet att gå vidare idag. Moa som inte skulle åka idag, jag hade till och med tänkt fråga henne bara, men, eller jag frågade om hon skulle lägga upp dagen. För jag tänkte att hon hade kunnat ta i GoPro och filmat om jag hade gått vidare. Så att det är absolut inte så att jag inte tror. Det gör jag absolut, men helt ärligt så räckte det inte alls till idag. Så kan det vara. God morgon, Gällivare stad. Vi ser till som inte har skit på linsen. Jag har märkt det. Men jag har redigerat ganska mycket vlogg att det går inte att se på den här lilla skärmen. Jag ser mig själv om det är skit på linsen. Det är en magisk soluppgång. Toppen där då. Dundret. Där vi tävlar. Så där är det lördag. Och det är 10 km klassiskt för både damer och herrar idag. Jättetuffa banor tycker jag. Alltså långa åkbackar som avslutas med lite brantare mixar. Men jag åkte ju här 2019 också för premiären. Och jag tror det var inte exakt samma bana men väldigt liknande. Och det klarade jag ju. Den här kyrkan är liksom upplyst på kvällarna. Så fin. Wow, kolla nu här. Nästan varje morgon har varit så här fint. Så magiskt. Jag är ute och går. Klockan är väl typ snart 8:30. Tänkte bara väcka igång kroppen lite. Jag känner ju fortfarande av min hälsena lite lätt. Så vågar inte springa i kombination med att åka klassiskt. För det har jag inte gillat. Så tänkte ta mig ut i alla fall. Så blir lite stretch, rörlighet och koppla på kroppen. Idag har jag lovat Mo Hansson att jag ska koppla på, köra påkopplingsstyrka ordentligt idag, så jag brukar vara lite halvtaskig med det. Så jag har lovat mig själv och lovat henne att jag ska göra ordentligt idag för att se om jag upplever någon större skillnad när jag åker, vilket jag förmodligen och förhoppningsvis kommer göra på ett bättre sätt.
Härligt Emma, stort och fint. Kom igen, upp för backen. Det är bra, jobb. Det är bra, kom igen nu. Du sliter jättebra, kom igen. Cyklisterna är det. Om man jämför med tjejerna. Herrarna är ju ofta fler. Den här gatan. Kan du googla på bästa kebabben i Gällivare? Jag gör det. Var ska vi? Pizzabagaren i Gällivare. Pizzabagaren i Gällivare, ge mig kebab. Nej gud, jag måste sluta hålla på så där i vloggen. Mycket kul. Det var 6 minuter. Sex minuter att gå. Ja, nej, jag är faktiskt sugen på kebab och pommes efter 3 dagars tävlande i Gällivare. Och i vanlig ordning så brukar jag tävla mig i form, så idag sista dagen, den var ju bäst. Minus vurpa. Så hade jag inte vurpat, då hade jag nog haft chans att komma in topp 30. Så det hade ju varit bra, men jag är nöjd ändå. Det var så himla skönt att det var en bättre känsla idag än igår, var det hemskt och sprinten var inte så kul heller. Men nu är det bara munipor upp, för nu är det bara några dagar kvar till 3 tävlingar till Idrefjäll, när det är cup där nästa helg. Jag får... Ja, du blir anfådd av att gå. Jag bara, nej, jag får mjölksyra i axeln när jag håller upp kameran. Det är ett mess inom dig. Ja, där. Jag har ingen kamera som jag håller i hela. Nej, som du håller i hela. Hur mår dina? Men du har inte... Ja, men man är liksom lite trött när man är ovan. Ja. Ja, men jag... Det går bra. Åker skidtävlingar. Det är lite ovan. Mot kebaben! Det här temat är ju tempo på vårt. Hej vloggen! Bra, nu ska jag träna sen och se om jag kan få det här ljusare. Alltså, vad är det här för påsar under ögonen? Ja, vi släckte ganska sent igår. Och så skulle man kolla på telefon såklart. Så jag har inte sovit mycket. Klockan är nu strax 5 på morgonen och vi är i Sundsvall. Nej, alltså, värme här med. Yes. Då är vi tillbaka. Östersund. Här står bilen. Inte så översnöd faktiskt. Måndag morgon, Östersund. Jag har inte frukost än. Klockan är typ 9 nu. Klockan är typ 9 nu. Undrar hur många gånger jag har sagt så i vloggen. Klockan är typ 9 nu. Ah, ja. Det är den i alla fall. Och
jag ska nog... Jag satt och funderade här vad jag skulle ta mig till. Man är ju lite sugen på att typ ta in på någon hotellfrulle. Eller typ åka till nummer ett och köpa med sig något gott. Men nej, jag känner bara, jag vill hem så fort som möjligt. Jag har ju ändå 3 timmar in the car, with myself, framför mig till Bruksvallarna. Så jag kommer dra till Willys, handla lite. Och där har de ju även sån här förbutik, om jag inte minns helt fel. Tänker jag kan köpa kaffe och någon fralla där. Det får bli the easy way out. Och förhoppningsvis den lite billigare utvägen också. Oh, nu ska jag snöa av bilen och sätta mig i. Så jag tror nog att det tar avslut den här vloggen här. Som sagt, det är bara 3 dagar kvar till första cuphelgen i Idre. Och jag tar med mig en ändå bra känsla igår på loppet som sagt. Jag ramlade ju, men det skiter jag fan i. För det kändes så himla mycket bättre igår än vad jag gjorde i lördags. Och sprinten var inte heller... skoj, eller det var kul, men jag kände ju på åkningen att jag hade ju liksom inget där att göra. Men det var inte helt oväntat heller, må jag säga. Tack för att ni kollar, hejar, peppar, kommenterar fina saker och ja, jag är glad.